Ja, hur... Vad har du lärt dig av det här? Jag har lärt att det är så mer kommer grunt. Då är det mindre kommer strålningen genom grunden. Hur menade du då? Jag menade att jag är inte fysiken, men jag menade så att grunden måste vara tjockare för att få mindre strömning. Ja, just det. Du menar skyddet här, ja. Ja, skyddet, ja. Och så såg du också att det finns även en bakgrundsstrålning som kommer från allt annat runt omkring oss. Ja, det gjorde jag. Mm. Det var studligt faktiskt. Och blev du rädd av det här eller någonting sånt? Eller har du förstått att den här strålningen inte är farlig? Nej, jag var inte rädd alls. Nej. Jag fattade att de strålningarna är inte så mycket. För det är ju så att, det är ju så att såna här självlysande har man ju haft som klockor på armbandsur som folk har gått omkring med i hela livet utan att bli skadade. Ja, utan att för att strålningen ska bli farlig så måste det bli miljoner gånger mer än så här. Förstod du varför det halveras varje gång vi lägger på ett nytt block här? Ja, då blir det på grunden som jag sa. Hur mycket är tjock den grunden? Ja. Så mindre man tar av grunden och då är det blir mer strömningar. Sen var det ju några matematiska detaljer här, men de kanske inte du riktigt förstod det på. Att man kan få den här kurvan genom att ändra den ena axeln så kan man få en till rätt linje. Men det kanske var lite komplicerat. Men de linjer visar att hur mycket... det är nästan samma fråga som jag fattade att så om det är mindre blocker då är det mer strålningar kommer förstås. Om det är mer grus än man kan säga så då är det mindre strålningar. Och så därför kanske kommer såna genom hela den experimenten det blir ju till sist såna raklinjen Men meningen var ju att vi skulle ta reda på hur mycket sån här betong vi behövde för att den inte skulle märka den här strålningen. Och då förstod du att vi hade inte tillräckligt många såna här block. Utan det var det vi skulle räkna ut. För att att få inte all strålningen, det görs ju mer. Det skulle behövas två till faktiskt visade det här genom att komma ner till att det behövs 20 cm och de här är 4 cm. Så är det någonting du undrar över? Kommer du ihåg vad det var för metall, vad det var för ämne som vi hade den här självlysande färgen? Är det som, vad heter de som vi har? Alla här på klockorna. Ja, kommer du ihåg vad ämnet hette? Nej. Det var radio. Ja, just det, radio. Men det är otroligt små mängder då, väldigt små mängder. Det skulle inte ens vara mindre, det skulle vara mindre än ett dammkorn om man skulle plocka ut det. Ja, men då så, tack så mycket.